Jag var maket pucko. För det är en. Ja. Jag var maket pucko. Det är alltså jag som är pucko. Jag vill säga till min son, typ 18 månader, att titta lilla Joe, så här gör man. Nu gör han inget annat än stoppa kritor i näsan. Jag känner mig rätt korkad faktiskt. Tack för ikväll.